Välkomna den här onsdagskvällen till ännu ett Kalix TV. Ett härligt program har vi att se fram emot med massor av intressanta gäster, spännande reportage och en och annan nyhet. Så häng med! Ja, det är ju dags för massor av julaktiviteter och olika marknader och allt vad som hör julen till. Och det största eventet som sker i Kalix kommun, det är ju Stad i ljus. Det är sjätte året som det här äger rum. Och det här evenemanget har ju lockat tusentals besökare från både Norrbotten och övriga Sverige för att besöka Kalix och se den här showen. Och nu är det dags igen. Därför så hälsar vi varmt välkommen till Camilla From och Kicken. Tackar. Välkommen. Först och främst Camilla, idén. Det är du som är bakom den här idén. Hur kom du på den här idén för några år sedan? Nej, men jag har ju rest väldigt mycket och kände att det saknades något i Kalix och ville bjuda Kalixborna helt enkelt på någon lokalt så att de slipper ta sina företag långt härifrån och stora kostnader. Och sen så har jag alltid egentligen kört shower och saknade det. Och då så satte jag och Björn Agander ihop ett gäng och sen på den vägen var det. Och det har ju blivit succé under åren. Ja, det är ju superhäftigt. Nu har vi levt i en värld av pandemi. Det innebär att den här möjligheten inte har funnits tidigare. Nu återtar ni den här grejen med Stad i ljus och vilken sättning ni har. Ja, vi får ju satsa stort nu när... Fast jag har ju aldrig stått på en scen, så jag är rookie. Det här ska bli spännande. Ja. Nej, men så är det ju. I år blir det ju lite annat. Vi har ju haft mycket dansare och satsat liksom på en showdel så, men i år blir det ett helt annat tänk med riktigt proffsiga musiker och ja, men i princip samma upplägg men mer en konsert. Fast det är jag som står för dansen. Ja, självklart. Han är sjukt bra, speciellt salsa. Jajamän. Zumba, rumba. Om vi leker julleken. Nej, men lite mer konsertaktigt så i sista delen av kvällen. Kicken, har du själv deltagit i den här typen av julshower tidigare? Ja, det har jag faktiskt gjort ganska många gånger i olika konstellationer. Fast det här känns lite mer familjärt. För i regel har jag gjort sådana grejer. Då har det varit så stort. De har ju lirat i ishallar och i Globen. Och liksom, det var så jäkla mycket artister. Men nu känns det lite mindre mysigt. Och så är det lite ball att få åka upp hit varje helg. För att det är inte bara musik som är roligt. För en stockholmare så är det även ganska ball att se snö. Fast du har ju rätt härliga minnen här från Kalix tidigare. Ja, jag vill be om ursäkt, men jag har varit här mycket faktiskt. Jag tror vi spelade här första gången 97, alltså efter Kristus, alltså 1997. Så tror jag vi lirade med gamla boppersgänget här. Då var väl jag bara 3 popcornpåsar hög. Jag var väldigt liten då. Men på Lilla Hotellet tror jag det hette, var vi där och spelade. Sen har det liksom blivit under åren. Med Pudels. Ja, precis. Och en del andra band också. Och sen så... Ja, och nu är vi här. Spelar med sitt gamla ex. Och det var någon som har missat det. Ja, kommer det att spegla någonting av föreställningen? Man släpper inte kära människor i sitt liv. Men kan ni ge någon typ av hint vad man kommer att få uppleva? Ingen hårdrock. Absolut ingen hårdrock. Det är så här har jag sagt. Nej, men så här är det är samma upplägg. Först är det lite julmusik när gästerna kommer och då går man ju till bords och sen så har vi som några pop-ups som vi kallar dem. Där vi börjar, där vi lämnar julen och då är det enstaka nummer och sen så blir det en, vad ska man säga, showdel med ny modern musik med backtracks, alltså bakgrundsmusik. Och sen så segrar vi hela kvällen och sen blir det ju en avslutningskonsert mellan klockan 10 och 11 så att de som bara vill se showen kan även köpa showbiljetter och komma från och med 10. Men sen är det julbord då under kvällen. Och avslutningen blir lite hårdrocksaktig kan man säga. Ja, precis. Såklart. Hårdrockstappning med de största rockklassikerna och sen även har vi gjort om lite poplåtar till rock.
Kortfattat kan man säga att vi gubbstruttar, vi är inte med på den moderna delen. Vi kommer in på den gamla delen. Kommer, ja. När frillan var modern, då får vi komma in. Han tror att han är 70 plus ungefär. Han har lite ålderskris. Ja, precis. Det blir ju så att när man inte kan ställa sig upp utan att säga då kommer den. Det är jättejobbigt. Vad är det roligaste med att få jobba tillsammans igen? Nej men alltså så här är det, det här är en av mina absolut närmsta vänner. Vi har ju känt varandra i 15-16 år och jag har alltid han pratade först om en satsning i ett band, Fleetwood Mac-band, och jag älskar Fleetwood Mac och då sa jag där vill jag såklart vara med. Men sen slutade det med att jag sa att kanske du ska komma upp och köra våran julshow till att börja med. Och då så sa jag, det vore väl, men du tycker ju om Kalix och är ju även nära vän till min Johan och men du har ju en förkärlek till Kalix. Jag har en förkärlek till Norrland egentligen. Jag är döpt till Pite, så jag har ju halva min släkt från Norrland, så jag tycker ändå att det är lite ball. Och sen som jag sa, det är ju rätt cool att få uppleva lite vinter. Vet, hemma, det regnar hela december. Får ju liksom ingen julfeeling då liksom. Vad betyder julen annars för dig? Ja, jag tycker det är rätt cool. Alltså man har ju kommit upp till den här åldern. Man tycker det är mysigt att tända ljus och sitta och kolla i brasan. Så ja, men jag tycker det är en nice årstid. Många katter tycker så här, fan nu drar vi utomlands liksom i december. Men det är nästan bästa månaden. Då är det lagligt att ligga i soffan och kolla på film och lite sådär. Så att, men nu får man ligga på hotellrummet och kolla lite film istället. Men det är nice, det är skönt. Det här låter ju som att man är helt dum i huvudet, men när man är nerifrån liksom, då tycker man så här att bara luften, det är så skönt att andas, det är en helt annan kyla liksom. Nere, där blåser allt så det är ju som en blöt katt så fort man går ut om det snöar. Så att det är väldigt exotiskt för en stockholmare. Men det är rätt för er nu, för ni repar och premiären är på fredag. Ja, vi är i grannlokalen och repar just nu faktiskt. Ja, vi ska börja nu. Vi ska börja nu. Ja, de håller på att lasta in grejerna. Men det är det är hektiskt och vi har ju logistikfrågan. Det är 4 från Stockholm och så är det men det är ju blandat överallt ifrån Sverige artister. Vi har ju bland annat Mats Levén, en jättestor supersångare. Och han har ju varit på turné och haft sitt, så att vi har liksom inte haft så mycket möjlighet att, alla har fått vara professionella och jobba på sitt på varsitt håll, och sen så nu så samlar vi ihop säcken under 2 dagars hårt jobb. Camilla, du har ju rest runt hela Sverige senaste året och spelat på olika ställen. Hur är det att få uppträda återigen på hemmaplan? Ja, men jättekul och jätteskönt. Det är ju så att det finns inte så mycket utrymme för att spela och hålla på med det man gör och det man vill göra här uppe i Norrland. Så att jag har ju, på gott och ont, jag älskar ju att resa också såklart, men det är ju klart att det är helt fantastiskt att få vara hemma de här tiderna med sina barn och sin familj och sådär. Så att det är ju magiskt. Och sen att man får framförallt ge någonting till Kalix som har under så många års tid varit mångas höjdpunkt. Det jag får liksom mest hela tiden, tror du vi är taggade och det är övertaggade och vad äntligen. Alltså det är väl det som är, man längtar till att äntligen få ge det igen, för att alla har ju så kul. Alla står och dansar och sjunger och skriker och hoppar. Det har ju blivit som en plats där man har märkt att alla bara släpper loss. För det är ju där vi vill avsluta med. Först är det ju mysigt och familjärt och julstämning. Vi får ju ta in 440 skulle vi kunna ta in, men vi tar in max 300. Ekonomiskt sett hade vi kunnat proppa in hur många som helst, men vi vill ju att det ska hålla kvaliteten på mat och logistik och inte köer. Och sen, det spårar ju ur sen. Det är ju extremt kul. Hörrni, kör hårt. Tack så mycket. Tack för att ni kom hit. Det är många olika evenemang som händer och sker. Som sagt var här under jul och nyår. Och massor av olika saker att uppleva i vår fantastiska kommun. Vi kommer också här lite senare ikväll prata om det som händer och sker 2023. Jo, det är ett bra tag dit. Men planeringen pågår för fullt av de stora evenemangen här i Kalix kommun. Mer om det senare ikväll. När jag kommer till Kalix så kommer jag hem.
Här finns familj, bostad, arbete, frihet och havet. I Kalix bygger vi framtiden. Det händer och sker mycket också inom Kalix kommun när det handlar exempelvis om gång- och cykelvägar. Per Nilsson, välkommen hit. Tack så mycket. Vad är senaste nytt när det handlar om gång- och cykelvägar? Vi hör att det händer och sker saker runt om i kommunen. Jo, det har ju hänt och skett just på den fronten väldigt mycket senaste åren. Man kan säga att egentligen har vi nu 3 saker som är rätt aktuella och en på sikt. Och det vi just nu håller på med är en förlängning på gång- och cykelvägen i Risön som gjordes då, var klar i somras. Där förlänger vi nu ut till Billerud Arena. Så det blir ju tänkte vi göra en liten grej där med invigning till BD Open nästa år, att man kan cykla till turneringen och så vidare. Det är ju för att säkra för yngre och även vuxna då. Och där kommer vi också prova lite häftig ny belysning som är kanske nog för framtiden, som dimmar ner då och sen ju längre man går tar upp ett antal lampor efter vägen. Det är ju lite grann i modernt tänkt också givetvis. Sen har vi ett projekt här inne i stan som nu är upphandlat och det är en sträcka som är längs Skolgatan mellan sjukhuset och de nya boende vid Tor 8 där, så att den kommer att vara nyttig för trafiken här i stan. Och sen många frågor, hur går det till Gammelgården mellan Björktas och Gammelgården? Den frågan är vanlig. Ja, och vi har absolut en förhoppning att göra det nästa år, men det är lantmäteriförrättningen som måste bli klar. Sen är vi good to go från våran sida. Vi har finansiering och allt för att göra det. Gång- och cykelvägar är en viktig del för att göra en kommun attraktiv. Och det ser man ju också på de byar som finns då i Kalix, exempelvis Nyborg. Gång- och cykelväg har betytt väldigt mycket för den byn. Jo, men absolut. Det är verkligen en del av att kunna leva och bo inte bara in i centrum, utan du ska kunna ta dig till en fria aktiviteter och jobb och annat på ett enkelt sätt. Per Nilsson kommer tillbaka här om några minuter. Då ska vi prata om den nya entrén som är här i Kalix. Det handlar såklart om den nya E4-bron, men det är mycket som händer och sker kring de olika sakerna när det handlar om rondeller, det handlar om gång- och cykelvägar där också. Det ska vi berätta om några minuter. Imorgon torsdag så har vi ju ett evenemang som heter God morgon Kalix, där den målgruppen är näringslivet och företagare här i Kalix. Det börjar klockan 8:00 på Folkets hus. Ni är varmt välkomna dit då vi intervjuar ett par gäster. Vi kommer bland annat prata om den vindkraftpark som är eventuellt planerad ute till havs. Ni kommer att få höra senaste nytt därifrån. Ni kommer också att få höra mer om skid-SM och på vilket sätt det kan påverka näringslivet här i Kalix, plus en hel del annat. Ni kommer också få möta en hel del nya företagare som finns på plats. Vi startar klockan 8 och ni är varmt välkomna dit sådär 7:30. Nu ska vi prata om det fantastiska näringsliv vi har i vår kommun. Vi har ju ett näringsliv som vi ska vara oerhört stolta över, vi som bor här i kommunen. Och en av dem som har ett företag här, det är Johan Malmström. Välkommen hit. Tackar. Välkänd profil, inte minst inom skotersporten men också som entreprenör. När startade du den första firma? 2010. Vad var det som var att du tog det steget? Jag har alltid känt att man vill göra någonting eget, styra över sin egen vardag. Känt lite att man har den drivkraften helt enkelt. Att driva eget företag, det innebär också oerhört mycket egen tid, eget jobb och så vidare.
Jo, det krävs ju mycket och det gäller att man har en familj runt om sig som ställer upp på hårt arbete och gör de övriga sysslan som krävs i en familj. Så att det tar mycket tid då. Anledningen till att vi har bjudit hit dig ikväll, dels att vi vill uppmärksamma de företagen som finns i Kalix, men framförallt en enorma satsning du är inne i just nu. Det här tror jag är en stor nyhet för de allra flesta. Den satsning du håller på med just nu, dels bygger du ut företaget genom att bygga ut den lokal du har, men du satsar också väldigt mycket på en bransch som för mig i alla fall var en relativ nyhet att du jobbade, men du har gjort det några år, nämligen att hyra ut bilar till företag. Du har kunder idag som Northvolt exempelvis i Skellefteå. Hur många bilar hyr du ut dit? Vi har väl cirka 100 bilar i Skellefteå idag. 100 bilar? Jajamän. Men vi har ju även bilar i hela landet. Men vänta nu, 100 bilar i Skellefteå till ett företag och sen har du flera bilar runt om i Sverige? Jo, vi har som sagt, i Kalix har vi idag 6 medarbetare på vårt kontor i Kalix och vi har även kontor i Skellefteå och i Stockholm. Och du satsar rätt hårt på det här företaget nu? Jo, men vi har bestämt att vi ska försöka bli en av Sveriges största inom den här med vagnparkslösning mot företag i första hand. Så att i dagsläget har vi cirka 200 bilar uthyrda och vi hoppas att vi ser en god tillväxt och vi har bra efterfrågan och det är ju lite utmaningar på vägen, men det känns bra. Jag tänker så här, spontant när jag hör dig, idén är ju lysande. För vi ligger ju i en tid där att hyra bilar istället för att köpa ligger i tiden lite grann, åtminstone för en del företag. Men också det här med att det som händer och sker här uppe i norra Sverige. Ja, alltså vi är ju för en stor omställning. Vi har ju väldigt stora industrisatsningar på gång, framförallt här uppe. Och det är ju mycket har att göra med den här gröna omställningen vi håller på med ny energi. Och i och med att vi har bra energi här uppe, både miljövänlig och ganska gott om den, så lockar det ju stora företag hit som vill investera mycket pengar. Och det tycker jag vi ska ta vara på även här i Kalix. Vi ska inte låta Luleå, Boden och de andra ta allt, utan vi måste försöka vara med på det här tåget. Och då måste vi lyfta blicken och kanske titta lite utanför kommunen, fast vi kan ändå driva det från Kalix. För hjärtat i företaget är i Kalix? Absolut. Och vi försöker också. Vi har ju fantastiska företag här, vi har bilföretag här i Kalix som jag försöker samarbeta med och har ju hjälpt mig otroligt på vägen för att nå dit. Ja, det är inte så bara, alla vet ju om att det är långa ledtider på bilar idag framförallt, så att Men jag tänker så här, Johan, visst, företag i norra delen av Sverige investerar enorma pengar, men det här krävs också en investering från din sida och ditt företag. Jo, det är jättemycket pengar vi har satsat i det här, så att och det gäller att ha en god finansiering och som klarar att täcka, för om man nu ska gå in med de här avtalen så bör du bör kunna leverera det du erbjuder i alla fall. Så att. Du berättade att du har köpt in 5 nya bilar här ifrån ett bilbolag eller ett företag här i Kalix i veckan. Jo. De blev i princip uthyrda dagen efter. Ja, man kan säga att det är sån efterfrågan just nu, så att man tänker att men nu köper vi in de här 5, att då kanske det släcker lite bränder, men det är som att det dyker upp nya möjligheter hela tiden. Men det är ju roligt. Det är ju angenäma bekymmer. Och målsättningen är alltså att bli en av de största aktörerna i Sverige när det handlar om den här typen av verksamhet? Ja, alltså det är ju inte ren biluthyrning, utan det är mer en vagnparkslösning mot företag. Vi försöker jobba med en helhetslösning, god service, så att företagen kan ta bort det här med bilfrågan, att vi löser, för det är många företag idag som man vill inte ha kanske den man tycker bilen är bara ett nödvändigt ont. Man känner att man bör ha någon som sköter den frågan, och det är bättre att kanske lägga ut externt. Många företag satsar väldigt mycket pengar på att marknadsföra sitt företag för att nå ut med sin produkt. Men i det här fallet, Johan, så har du inte ens en hemsida. Nej, jag håller på att bygga en hemsida precis. Jag tänkte att den skulle vara färdig innan jul. Så att
Men vi har försökt lite uppsökande. Försök lite. Ja, men vi jobbar med lite uppsökande och sen sprids det. Ja, håller du hög servicegrad så tror jag att då sprids det till. Ja, hur viktig är den service tror du som företag ger till andra företag i det här fallet och i ditt fall? Nej, men jag menar, det är ju att det viktiga, till exempel om det kommer ett företag från utland och ska jobba här på ett projekt. Det måste ju hitta boende och transportlösningen. Så en sån grej är ju otroligt viktig. 200 bilar idag, utlokaliserade i princip i hela Sverige och ambitionen är ytterligare x antal bilar. Ja, och vi hoppas ju på att växa och det räknar vi att vi ska göra under 2023. Jag tänker bara vilket enormt arbete ni måste lägga ner, hela familjen. Det är ju ett otroligt arbete och jag har en enorm stöttning både från familj och från hela vår familj som ställer upp otroligt mycket och även mina fantastiska medarbetare ställer upp. Annars skulle vi aldrig nå dit vi har kommit idag, så jag är jättestolt över det. En liten parentes bara, jag tänker att det kan bli en del felparkeringar och bilarna står ju som dig som ägare. Stämmer det att du kan få en och annan parkeringsbot? Ja, om det händer att vi har kan vara 10 000 i veckan ibland. Felparkeringar. Eller någon arg Skellefteåbo som ringer och säger att de står på deras hyrda plats. Men det kan också vara ett kvitto på att du har väldigt mycket bilar, tänker jag. Ja, men absolut. Härligt Johan, tack för att du kom hit och delade med dig och ett bevis på vilket sätt man kan nyttja sitt företagande genom det som händer och sker just nu i den här delen av Sverige. Och vi lär väl återkomma till det här. Tack så mycket. Johan Malmström, alltså företagare. Och företaget heter? Nordlease AB. Som snart finns på webben. Ja, precis. När jag kommer till Kalix så kommer jag hem. Här finns familj, bostad, arbete, frihet och havet. I Kalix bygger vi framtiden. Det är skyltsöndag på söndag, redan första advent alltså. Då är det säkert många som tar sig an julbord exempelvis. Vi har ju väldigt många olika ställen man kan käka julbord på i Kalix. Lite olika varianter och det ena det kompletterar det andra. Så att vi har ett utbud. Per Nilsson tillbaka igen. Har det blivit något julbord eller planerat något? Nej, det har ännu inte blivit något. Kan bli något. Jag brukar ibland vänta till jul, men det kan hända det blir något. Du har inte tjuvat lite grann än? Nej, inte ännu i alla fall. Ja, jag har faktiskt provat både skinka och en och annan julkorv. Ja. Julmust då? Det var ju en trockamus som hade kommit, den ska vi prova till helgen här. Okay. Per Nilsson är ansvarig teknisk chef på Kalix kommun och jobbar väldigt mycket med det som händer och sker runt i kommunen. I det här fallet så är du hitbjuden som gäst för att prata om Entré Kalix, det som händer och sker kring nya E4-bron. Själva bron den byggs ju av Trafikverket. Sen är det många samarbeten mellan Kalix kommun och Trafikverket. Men det här blir ju en helt ny infart till Kalix som vi pratar om just nu. Precis. Nej, men det är ju viktigt för kommunen att visa upp en bra entré som du säger. Och jag var med på besiktning med Trafikverket för några veckor sedan på deras arbeten och vi tittade även på de som Trafikverket bygger och sen lämnar över åt kommunen. Och det är ju riktigt påkostade och fina delar det som kommer att synas mot kyrkan med murar och andra typer av planteringar då som då görs. Och de kommer kommunen sen då att ta över skötseln på. Det kommer alltså att bli en attraktiv infart. Den så kallade Kråkfällan har gjorts om redan, men också runt själva rondellerna kommer det att se annorlunda ut. Ja, precis. Då. Kråkfällan, där har ju Trafikverket gjort nu och det är vi väldigt glada för att de har tagit till sig att göra en ordentlig upprustning. Och när de har fått till planteringar och annat och
lite Kalixfärger inne då i gångtunnlar och sånt med lite orange och röd, så tror vi att det är en bra känsla. Så. Sen tittar vi även med om vi har möjlighet att göra någonting annat som säger Kalix. Men sen då på östra sidan om bron, det är där de stora grejerna då har gjorts med de här sakerna som Trafikverket har gjort, och sen har vi då planer till sommaren att göra mera där. När beräknas det vara klart och vi kan ha en sån här härlig skön invigning? Ja, alltså, om vi ser nu på Trafikverket är i princip färdig med sina delar. Nu ser det ju inte ut som, i och med att vi nu är inne i den perioden på året, så det här med plantering och sånt kommer ju att ta sig till sommaren. Vi håller på att projektera och kommer att göra en ordentlig satsning kring kajen, fiskemuseet, delen mot campingen kan man säga. Och där beräknar vi att dra igång, egentligen så fort det går, att bygga här uppe vid maj-juni någon gång, och sen under sommaren ett antal månader. Så att med lite tur så kan vi ha en invigning under någon av sommarmånaderna där för det arbetet vi har. Men det kan ju ta lite tid, det är ganska omfattande jobb som ska göras där. Känns det okej, Per, om det här namnet Kråkfällan? Att vi lämnar det lite grann bakom oss och hittar ett nytt namn till den här rondellen? Jag tycker det låter jättebra. För det är ju inte lockande alltså. Ska vi ha en tävling då? Ja, men det skulle vi kunna ha, va? Ja, men allvarligt talat, nu skulle vi kunna få bort det namnet. Ja, men absolut. Det vore kul med ett nytt namn, det håller jag med. Så gör vi. Vi kommer att ha en tävling. Vi får väl koppla in Trafikverket också då, så att vi gör det här tillsammans såklart. Tack så mycket för att du kom hit. Tack så mycket. Kalix TV alltså den här kvällen. Nu ska vi prata om det som händer och sker på söndag. Det är ju redan första advent. Välkommen hit Birgitta Johansson från Kalixföretagarna som arrangerar skyltsöndag. Kan du berätta lite om vad som kommer att hända och ske? Ja, vi har ju fått ihop ett jättefint program på söndag och vi har även beställt bra väder så det ser ut att bli -1 grad. Så det blir ju toppen. Det startar klockan 11, håller på till 15 och då är ju alla butiker uppe. Och restauranger, kaféer och så vidare. Och klockan 11 så startar det då först med marknad på Folkets hus. Och sen 11.30 så då kommer ju den klassiska Kalixtomten och Kalixtomten kommer att åka på häst, med häst och vagn. Det är tradition att ha den här tomten. Ja, precis. Och sen så hoppas vi ju då att Kalixborna ställer upp och barnen och går efter i det här tåget som då går runt hela stan. Just det. Så det är ju en rolig upplevelse. Och tomten kommer ju att vara på lite olika ställen då i Kalix. Jajamän, sen kommer tomten att stationera sig då i Grodparken. Och där kommer även Ponderosa att finnas med och lite andra aktiviteter. Och nere på gallerian är det ju också aktiviteter. Inne i gallerian finns det också en tomte. Det kommer att vara ett skyltfönster där det kommer köra legotåg för barnen. Och utanför på Galleriatorget där blir det, där har också Ponderosa djur och man kan få åka på en kossa och de allra minsta barnen kan få åka på en liten vagn som dras av får. Så det finns ganska mycket aktivitet. Även uppe på djurmagasinet där kommer man kunna ha ponnyridning. Så det är också en aktivitet. En ren kom jag för mig för 8 år sedan. Jo, precis. Jo. Nej, men det är mycket som händer och sker och det här är ju en aktivitet som är till för alla åldrar. Det finns någonting för alla och
inte minst för våra kära barn. Och har man nu en önskelista där hemma, det är kanske någon som har skrivit det, så kan man lämna den till tomten. Jajamän, då tar tomten emot önskelistorna. Hur viktig är skyltsöndag om vi ser ur ett näringslivsperspektiv? Ja, det är ju en jätteviktig aktivitet, och det är ju viktigt. Människor kommer ju ut och det händer saker på stan och butiker är uppe och de har också aktiviteter inne i butikerna. Och sen är det ju en viktig del också för våra föreningar. Vi har ju väldigt mycket idrottsföreningar i Kalix, och de är ju också ute en sån här dag och säljer olika grejer. Ja, det kan vara hembakt fika och det är lotter och ganska mycket olika saker som de. Och sen själva stämningen som är. Nu har vi ju då vinter ute, rätt kallt och lite snö och sådär. Så att inramningen finns redan där. Nu är det bara de här små detaljerna som återstår. Jajamän. Så att men det kommer bli en jättefin dag. Vad ser du mest fram emot själv på söndag? Ja, det är ju att få se alla människor och alla barn och att de tycker att det är roligt. Det ser jag fram emot. Det är inte så långt kvar innan det är december, och den 11 december då kommer det att vara ett stort evenemang här i Kalix som kommer att direktsändas i Sveriges Television, och det kommer faktiskt att sändas i Vinterstudion i över 2 timmar. Vad det är, det får ni veta här ikväll om ett tag. Ja, det är ett långt och härligt program vi har den här onsdagskvällen här i Kalix TV. Det är väldigt många frågor om evenemang och inte minst vad som händer under 2023. Jag vet att det är väldigt många av er som undrar om det blir någon sommarfest, om det blir någon barnens sommarfest och så vidare. Och det här är evenemang, om de skulle bli av, att man har påbörjat planeringen. Och därför så har vi bjudit hit den här kvällen Carl-Göran Lindbäck som är chef för fritid- och kulturförvaltningen. Välkommen hit. Tack. Det är ju den förvaltningen som arrangerar de allra flesta evenemangen som är i Kalix, och vi tänkte göra en liten kort lista bara på allt som händer och sker och börja faktiskt redan på någon vecka. Ja, vi kan väl börja lite från början. Sen kommer jag ju inte ta upp alla, men redan den 18 december så har vi lite julkul för barnen nere på Strandängarna då i Kalix lilla trästad. Där personalen då från fritidsgården kommer att göra mycket, och så har vi ett antal till. Så vi får se, det blir lite överraskningar också där. Sen rullar vi på den 23 december, dagen före julafton, så har vi ju jul för alla. Du vet, det är ju en tid där ekonomin kan kärva lite grann och det är socialt inte så lätt kanske när det blir mycket lediga dagar och så. Så vi bjuder då in, egentligen alla, men vi tänker speciellt på de som har det jobbigt och socialt och ekonomiskt. Och då bjuder vi på julgröt, kalkonmacka och lite fika och glögg och julklappar delar vi ut. Och de julklapparna är skänkt från företag framförallt. Och samma dag så har vi också hemvändare-eventet i Gallerian. Det kan väl berätta redan nu att det är i princip fullt av företag som har anmält sig för att delta. Vi hoppar in på 2023, Kalle. Yes, då kan vi ta det ungefär i mitten av mars.
Då har vi isracing SM. Jaha, igen alltså? Igen, ja. Vi var så väldigt duktiga, vi och FMCK då, att arrangera det där, så vi har fått en gång till. Och det var ju, alltså det är ju en sport som det går fort. De startar och så är de i mål. 4 varv kör man. Jo, men man hinner inte räkna dem nästan. Men det finns många som är intresserade och mycket från Finland som är. Det är nog en stor sport där. Apropå SM, det blir fler SM i Kalix. Ja, vi har ju skid-SM också för seniorer. Sprint, stafett och 3 och 5 milen. Och det är den 30 mars och 1 april. Vi kommer tillbaka till sommarens evenemang alldeles strax. Vi ska säga att det är ju olika teatrar också. Vi kommer in på det här om ett litet tag. Men låt oss bara berätta och avslöja ett evenemang som är alldeles snart. Nämligen den 11 december. Tidigare idag så besökte jag Part Arena och träffade Robin Lindqvist som är ordförande i Kalix Hockey. Som tillsammans med Luleå Hockey kommer att ha ett jättestort evenemang den 11 december här i Kalix. Ja, här kommer en nyhet då direkt ifrån Part Arena där det tidigare idag var någon teater också. Ja, här kommer en nyhet då direkt ifrån Part Arena där det tidigare idag var en träning för ett av de ungdomslag. Ja, vi ber om ursäkt för ett tekniskt fel där, men det handlar alltså om att Luleå Hockey tillsammans med Kalix Hockey arrangerar en dammatch på den allra högsta nivån. Det handlar nämligen om Luleås damer som ska möta Brynäs, och det är alltså en repris på förra årets final i SDHL. Och den kommer att spelas i Kalix den 11 december och den kommer att sändas i Vinterstudion dessutom, som har oerhört mycket folk som tittar. Kalle, det här är ju en fantastiskt bra nyhet. Ja, nu har jag vetat om det, men det är en fantastisk nyhet för alltså det kommer bli stort, det kommer bli mäktigt. Jag tänker alla dessa tittare i Kalix som kommer att kunna se Kalix här, i och för sig från en arena, men ändå. Ja, det är stort som sagt. Vi kommer att spela upp det här inslaget i en annan form senare i våra kanaler. Vi återgår till sommaren 2023. Ja, då kan vi väl börja med en av succéerna sommaren som var. Du har ju varit med mig och jobbat med de här. Så det är ju barnens sommarfest. Den kommer vi också ha, jag tror det blir datum 17 juli till 23 ungefär. Vi får hit ett tivoli igen, och så kommer vi ha mycket aktiviteter som vänder sig mot barn och barnfamiljer då. Med lite uppträdande direkt riktat till barnen, och så letar vi ju en artist som täcker in barn och ungdomar, egentligen alla. Och där är det lite krokar ute just nu, och det handlar då om absolut de främsta artisterna som finns i Sverige. Absolut, och sen tänker vi inte ta något inträde, utan det ska vara gratis som det var i somras. Sommarfesten då 2023, jag vet att det inte pågår något aktivt jobb nu med själva arrangemanget. Vad är det som händer? Det som händer är att jag har ett uppdrag av politiken att försöka göra en upphandling så att vi får någon extern, eller det kan ju vara intern från Kalix som planerar och genomför den stora sommarfesten som vi har. Vi får se. Vi har upphandlingens dag, den sista dagen för att lämna in offerter är 5 december. Får vi se sen. Så jag vet inte hur det ser ut nu, för man kan inte gå in och öppna det där programvaran som finns. Det innebär alltså att kommunen inte arrangerar sommarfesten 2023? Som det ser ut nu blir det inte den här. Till slut, Kalle, jag vet att det är många som älskar teater i olika former. Och här är också någonting som kommunen jobbar väldigt hårt med. Ja, samarbetspartner. Precis, vi jobbar ju med Norrbottensteatern och på hemmaplan med Riksteatern också, för att
att få ett bra utbud. Och vi har sett här nu de senaste somrarna har vi kört sommarteater ute när Norrbottenstaten kommer med en egen vagn, bygger ut den med en scen och körde nere på Strandängarna. Det gör vi i år också. Jag tror det var 12 juli. Plus att vi då under hösten har jag bokat in 2 föreställningar från Norrbottensteatern som vi ska genomföra i byar. Och det är samma föreställning men vi behöver inte, byarna kommer vara en bit ifrån varandra. Och vi hoppas att det ska också bli lite succéartat. Om man nu bor i någon by och vill arrangera det här så då får de gärna höra av sig till mig. Vi har haft krokarna ute lite grann, men vi behöver mer. Är man intresserad, har man en lokal, ett Folkets hus eller vad det kan vara, då kan de höra av sig till mig. Det här var en del av de evenemang som äger rum nästa år. Det är jättemånga andra arrangemang, men det här var en del som kommunen är delaktig i. Tack för att du kom hit, Kalle. Tack själv. Vi har en härlig tid framför oss. Ja, och du har mycket jobb att göra med mig. Det blir bra. Hörni gott folk, ha en fortsatt trevlig kväll. Det här var allt för Kalix TV. Den här onsdagskvällen vi kommer tillbaka ytterligare en gång här innan jul. Hoppas att ni har en bra och behaglig kväll. Hej så länge.